Att Baffo är väldigt sugen på att visa upp vad han duger som mittback här när han får chansen. Han har gjort det bra annars också. Steinersson till King och Gyan. Osei, fin passning till Jesper Westerberg. Tar hjälp nu av King Gyan. Ja, gör det där jättebra. King Gyan tar sig runt Portin. Och nu har han ett bra läge att lyfta in bollen också. Mot Balvinsson som skarvar mot Boman. Blir med domaren Karlsson. Pekade tydligt mot norrmannen. Gyan. Åh, vad fint han spelar Gyan till Boman. Gyan med den bollen, den är väldigt bra mot Balvinsson. Balvinsson. De två som har haft AIK stora möjligheter. King. I djupled går Boman. Och Boman är ren. Här kommer Boman. Spel, så jag lägger tillbaka den till islänningen. Märkligt spel det här. King. Och här kommer Fagerkrans. Och Steindorsson. Väldigt läge. För Baldvinsson. Och titta vad man slarvar i Helsingborg. Den här gången Yashi. Den här gången annars brukar Westerberg kunna få till bra lyftningar från kanten. Hansen jobbar tillbaka. Så får bidragen men stoppar upp. Så går den. Där är King Gyan rum i sanden, sätter ordentlig fart där. Och så är det god bevegelse förover. Till Berisha. Gyan. Till Trond Olsen. Ja, lägger han till skutt, Trond Olsen. Där. Ja, spiller det seg flott framover her, Viking. Han går med fart, og det er et glimrende løp av Daniel. Viking kommer igjen. King med innlegget. Åh! Trond Olsen.